Vi hittar mossa, vi hittar sådana här bark. Vi hittar från i naturen, vildmark och allting sånt. Hej och vill vara välkomna tillbaka till Pista från i naturen, vildmark och allting sånt. Idag ska vi ta och leta efter något som är riktigt gott och jag tycker om jättemycket. Det är nämligen Snickers. Den här härliga karamellchokladen tillsammans med lite nötter. Ja, vad mer av nötter? Jo, jordnötter. Och var hittar man då Snickers? Jo, i jorden. Och för att hitta den, ja, då måste man leta nära marken och se om man kan hitta spår av den. Så, vi tittar här överallt. Vi hittar mossa, vi hittar sådana här bark och vi hittar pinnar som man kan knacka på andra pinnar. Så, ska man höra bor det Snickers här eller inte? Ja, vi lyssnar. Ja, det låter som att vi är nära den. Vi smyger oss fram. Vi kryper till och med. Oh, vi bara kryper fram och hoppas att vi kan känna lukten av Snickers här någonstans. Oh, kolla här. En sån här pinne. Usch! Den kastar vi bort och vi letar vidare. Ja, det luktar. Och andra djur som också gillar Snickers, det är ju sådana här myggor och krokodiler som alla, de smyger också fram och letar. Här kan ni se en krokodilmygga som har krafsat här via det här trädet. De har krafsat så mycket. Det har säkert kliat i rumpan på dem. Och så har de kliat med rumpan. Så kan det vara. Så kan det vara. Men vi letar med händerna för vi är människor. Och då letar vi här omkring. De kanske har missat den. Är det en här? Nej, det är det inte. Är det en här? Ja. Titta, vad är det här? En Snickers. Oh my god, den växer så här vid det här trädet. Vad är det där för träd? Kanske ni undrar? Ja, det undrar jag också. Ett Snickersträd, såklart, förstår ni väl? Jajamän, och kollar man här på baksidan. Ja, då hittar man en till. Åh, två Snickers på samma gång. Gotta have a take a break. Gotta take a Snickers. Och Snickersen, den kommer växt i en plastförpackning. Man kan bita upp den. Tänk på att inte spotta ut i naturen, för plast försvinner aldrig i naturen. Så ni måste alltid plocka upp ifall ni har spottat ut någonstans. För annars är ni bad people. Ni vill inte vara bad people. Kolla. Och i Snickersen, ja, där ser ni skön karamellsort tillsammans med jordnötter. Och jag tål inte jordnötter. Jag bara skojar, jag tål inte jordnötter. Det finns någon som inte tål jordnötter. Och då ska man inte äta Snickers. Då får man äta något helt annat. Som inte innehåller nötter. Eller jordnötter. Eller palsnacka. Det kan man också säkert vara allergisk mot. Det vet inte jag. Jag är ingen kock. Jag är pechefen i naturen. Vilma Alkarinsson. Och vad vill ni se? Vad för spännande. Vad vill ni se nästa gång? Ska vi komma ut? Så ses vi då. Ha det så bra. Nu ska jag ta ett djupt andetag. Och plocka upp plasten. Plocka upp plast om ni ser i naturen. Annars får ni smisk av naturen. Jajamän. Ja, det går till mig. Vill du ha mer pi i vardagen? Lägg till pi Staffan på sociala medier.